Den här låten, det är den här riktigt förbannade hiphop-låten som alla artister som håller på med den här musiken måste göra. Och den handlade ganska enkelt att gissa då om hur mycket vi hatar Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna. Vi går mörka tider, pulsen slår och hjärtan brister. Europa svämmar över utav högerextremism. Gillen är gryning, BNP och för protagonal. Sen när blev denna världen orättvis och känns så kall. Börja med den och sitt med det, sluta med det blodbad. Kalla den sista men ni klagar på vårt ordbad. Kalla den sista men ni klagar på vårt ordbad. Kalla den sista, det finns inga andra ordbad. Titta runt omkring mig, man ser bara Sverigedemokrater. Sen när blev svenska folket ignorant och klasskamrater. Jag skickas till Iran, får inte stanna kvar. Är dags att vända blad, precis som pappa sa. Jag skickas till Iran, får inte stanna kvar. Är dags att vända blad, precis som pappa sa. Men ni har fattat va, se genom lögnerna. Så glöm det pappa sa, är dags att vända blad. Lilla söta SD-pojken skulle ut och göra hela stan. Skällsord flög igenom luften såsom större byggeplan. Skottingarna Antqvist kommer växa upp och te sig likadan. Ser du här vad pappa gjorde? Ser på stora sådana snygga kvar. Jag kan se mig vara så liten som ingen annan. Och ni kommer in och jävlar han skrev på mamma. Han är jagad av en gäng när han gick i tömmen. Växte upp och spara hatet till någon annan. Nu är lilla killen 40 och sjukt förbannad. Han har kommit in i riksdagen för att stanna. Men som åker ut i landet gör detsamma. Bara man får ut sin ångest på någon annan. Ska skickas till Iran, får inte stanna kvar. Är dags att vända blad, precis som pappa sa. Ska skickas till Iran, får inte stanna kvar. Är dags att vända blad, precis som pappa sa. Men ni har fattat va, se genom lögnerna. Så glöm det pappa sa, är dags att vända blad. Yeah. Let's make it okay.